Nu visar vi det första programmet i URs nya serie Svensk Jazz och idag bjuder vi minsann upp till dans. Programmet tar sin början efter första världskriget när folk hade börjat fatta livsmod igen. I afton dans. Köpte jag för 5 kronor hos Curry Ljunggren. Han hade musikaffär på Upplandsgatan. Och där hade jag sport till 5 kronor. Och den var varenda grabb upp hos mig och hörde. Vi spelade väl sluten där på en vecka den där skivan. Alla kärringarna i kåken kunde Western Blues, den där långa 8-takters ton som man håller vid. Vi sa att det var höga C. Jag heter Elise Einarsdotter och här är jag på Jazzklubb Fasching i Stockholm. Här har det alltid varit ett hektiskt nöjesliv med mycket dans och musik. Dansen var ju ett mycket starkt inslag i jazzens begynnelse. Och det här var i efterkrigstiden när nöjeslivet började sätta igång och människor fick livsmod igen. Vid den här tiden kom flera moderna dansstilar. Charleston är ute. Nu dansar vi den nya modedansen från Paris, nämligen Black Bottom. Väldigt rolig och omväxlande. Lite besvärliga steg, men spännande faktiskt. Folk var inte så intresserade. Vissa dansformer, till exempel foxtrot, den blev ju väldigt populär och den fastnade väldigt fort när man lärde sig. De som var lite mer konservativa och återhållsamma i samhällets utveckling, de såg naturligtvis med förskräckelse på det här med dansen och med alla de sexuella över- och undertoner som fanns. Och naturligtvis så drabbade det här också musiken. Men man kan ju säga att jazzen är så typisk för 20-talets upptäckaranda och upptäckten utav det där hemliga, det där som man inte visste så mycket om. Och därmed kan jazzen sägas vara en slags parallell till surrealismen eller till psykoanalysen. Och upptäckten av det där inre livet, det ger naturligtvis genomslag på ytan i form av rörelse, dans och liv. Och det kan vi se i måleriet också, till exempel hos Isaac Grünewald i Sverige. Där finns all den här vitaliteten.
Northwest, London, coming to you directly from the Savoy Hotel. Så mycket radio och sånt där. Det fanns kristallapparater. Och det använde vi väldigt mycket. Men det vi kunde få in där, det var ju strängt taget bara England som sände dansmusik. Så där lyssnade vi ju väldigt mycket på Ambrose, Jacquelton och allt vad de hette. Och det var ju som flera dagar i veckan, så det fick man sitt lysmeter på. Och då störtade man hem till mitt kök, eller mina föräldrars kök, och på med radion. Satt där som tända ljus där. Lyckliga. Jag hörde från Savoy Orphans. Sen fick man ju försöka att förkovra sig. På den tiden så fanns det ju inte några jazzplattor inte, och det fanns ju inte heller något studiematerial. Förhållandena var ju helt annorlunda, det måste man ju poängtera. Mm. När man gör jämförelser mellan nutiden och då, att vi hade ju inte de möjligheterna. För jazzmusiken är lyssnandet bland det absolut viktigaste. Och på 20-talet var det sändningarna från Savoy Hotel i London som hade ett stort inflytande på de svenska musikerna. Och så gästspelen. Hit kom bland annat Chocolate Kiddies och Jack Hilton. Jag tror inte människor kan sätta sig in i vad det vill säga, att ha det så på avstånd, det man älskade, det man verkligen tyckte om. Och då när de här, när Jacquelton kom den gången också, det var ju som, ja, vi levde i ett rus. Vi sprang och tittade på stan, vi skulle se dem ut. Och jag kommer så väl ihåg när vi gick barhuvade med vita skavfälsen och så ser det gangt ut. Och vi tittade. Och så hade vi naturligtvis biljett överallt, var de spelade på cirkus. De skulle spela med Ernst Rolf, tror jag. Men de gav en egen konsert på cirkus. Och det var en tenorsaxofonist, han hade en sandig ton och spelade bara melodi, men han satt i trans och försökte gå hem och få skapa rör så man skulle få den där sandiga tonen. När saxofonen kom till Sverige, det var ju något märkvärdigt. Då stod de i kö kring hela Rialto-huset, och jag gick dit med min pappa, då var jag 15 år, och skulle höra två färgade som spelade saxofon. Och hur man tyckte det lät. Man hade aldrig hört något sånt. Och när min mamma kom hem och hon spelade ut och hon kom hem och sa hur lät hon det, då kom jag ihåg att jag sa något så idiotiskt. Men så uppfattade jag det, att det lät något som någon gret eller någonting sånt där. Det var så. Talas om en orkester som heter Frank Venons orkester i passagen på Konans torg. Det gick inte att komma in där annat än genom hissen. Till och med Ivar Kryger, eller Kryger, han var där. För alla var intresserade av det här nya instrumentet som de aldrig hade sett förut, det här. Annat än i symfoniorkestrar, det hade de sett. Men att spela jazz på ett sånt instrument, det gick inte.
Det här är en del av gamla Tranebergsparken i Stockholm, där det spelades väldigt mycket dansmusik under 20- och 30-talen. Och trummisen Tran-Anders Soldén, han fick sitt smeknamn härifrån. Här har vi en annan bild av Soldén med Folke Anderssons orkester. Det här med att arkivera svensk jazz, det började väl egentligen på 70-talet, i mitten på 70-talet, och en samling jazzintresserade, ja, herrar är det ju faktiskt mest i den här branschen. De träffades och ja, de konstaterade att jazzens pionjärer började dö undan, och att om man skulle samla deras kunskap så skulle man börja så fort som möjligt. Och det var tur att man kom igång på den tiden på 70-talet, därför att strax efteråt så hade de flesta av pionjärerna gått ur tiden. Och en sån här pärla kan man få in om man har riktig tur. Här har vi Jassens historia med två S. Den är skriven av trumslagaren Anders Tran-Anders Soldén 1927. Då sätter han sig ner för att skriva den svenska jassens historia, eller jassens historia i Sverige. Jag ska försöka skriva lite om jazz och samtidigt min levnadsbana på musikens område. Den kommer antagligen att bli mycket intressant en gång i framtiden att läsa, om man får leva. För vi är bara i början på jazzen ännu. Detta skrivs år 1927 i november och början blir år 1923. Så det är inte så säkert att jag får med allting. Men jag ska göra ett försök. Jassen. Jag hade fått lov att börja ute vid Tranebergs danspaviljong om jag kunde skaffa mig ett par trummor. När jag inte hade något annat arbete så är det väl lika bra som något annat, tänkte jag. Och gick ner till Axbergs och lånade mig ett batteri. Gick sedan ut och tränade på eftermiddagen innan vi började på kvällen med pianisten. Orkestern hette Crescendo. I det nya nöjeslivet på 20-talet bildades en stor mängd orkestrar, både i landsorten och i städerna. Stockholm, Motala. Professor Bertil Boetius talar om adelns insatser i svensk självstyrelse. De unga människorna som startade radion 1925, de var kolossalt jazzintresserade. Det var ju stora flugan på 20-talet bland unga människor. Så man startade en radiojazzorkester som spelade var 14:e dag regelbundet, antingen någonstans eller en lördag. Och sen hade man regelbundet radioutsändningar med, det hette ju då modern dans, men gud vars, allt var ju jazz då, och bara gick och dansade till och inte var hambo eller polka eller gammal vals. Så man hade ju från Rosenbad, som då var ledande restaurang, hade man dansmusik, och man hade från Grand Hotel där Dick DePauw's orkester spelade. Så man hade ju regelbundet dansmusik två gånger i veckan. Men folk klagade, de var inte mogna, svenska folkets lyssnarvanor, och bäddade inte för jazz då.
Jazzen har alltid väckt starka känslor. För många är någonting lustfyllt. Men för andra kunde det vara någonting hotfullt och skrämmande. Upp alla goda krafter. Låt dem oss anlägga både karantäns- och avlusningsanstalter. Så kunde vi kanske undgå den epidemi som nu så svårt grasserar i det stackars hemsökta Europa. Det är ett hot som närmar sig våra friska kuster. Meissner är rädd. Men jag tror också han är yrkesman här och vill försvara de svenska musikernas arbetsmöjligheter. Han var ju ordförande för Musikerförbundet. Men det är klart att Meissner känner oro och han blir också helt ställd inför den här nya musiken med sina bullrande trummor och tjutande saxofoner. Och känner att det här är någonting som han inte begriper sig på. Och han anar säkert att det ligger en slags primitiv kraft här som man bör motarbeta av rent moraliska och principiella skäl. Och vi kan skratta åt det här, men det bör vi inte göra därför vi vet hur de här nationella stämningarna förde med sig en ideologi som var ytterst besvärlig och som ju inte har förklingat den dag som idag är. Den största delen av skivimporten till Sverige bestod av plattor pressade i England med vita engelska storband. Men bland de här fanns också en liten del amerikansk musik. Och när svenska musiker för första gången fick höra Louis Armstrong, då tyckte de att det lät mycket främmande och till och med förskräckligt. Red Nichols och Big Spiderbecke var bättre, tyckte man. De var väldigt bra. Och jag plankade ju deras solon. Trumpetarna plankade trumpetsolorna utav Bix. Och trombonsolorna plankade jag av Mythmol. Så det var inte så märkvärdigt att de kallade mig för Myth. Vad jag uppfattade i alla fall när jag hörde de här gamla fågskivorna hemma hos Krötte Åberg, så man hörde med Red Nichol och Bix, så tyckte jag att det var ju ingenting att spela efter noter. Det var deras uppfattning om saker och ting. De spelade en melodi efter sin smak och jag broderade den, och det var ju underbart. Det fanns och finns hos många musiker en dröm om Amerika. Några hade möjlighet att resa dit vid den här tiden. Bland andra Trananders Soldén. Det var som dansmusiker på Amerikabåten Drottningholm. Och i New York mötte orkestern en musik som de aldrig hade hört tidigare. Det var först ungefär ett år senare som Trananders och de andra skulle förstå och upptäcka vad de hade varit med om. Det var under en ny resa. Den 25 september 1926, här vid Skeppsbron i Stockholm, steg Trananders ombord på Amerikalinjens Gripsholm tillsammans med en delvis ny orkester. Vi var femma. Curre Ljunggren, kapellmästare, Folke Andersson, Gösta Redlig, Nisse Lind och jag. Den här andra resan skulle leda till någonting alldeles nytt inom svensk jazz. Mm.
Nu fick man höra lite jazz igen. Och nu förstod vi bättre. Vi var på de gamla vänliga danssalongerna Arcadia och Roseland. Gene Goldketts orkester spelade på Roseland. Och det var inte fy skam. Dirigent var Frankie Trumbauer, saxofonist av Guds nåde. Han kunde lira hot stuff. Trumpetare var Bix Beiderbecke. Om honom har man läst om nu efteråt att han är god två efter Red Nichols. Även denna gång var vi i New York bara en vecka. Vi kom hem omkring den 18 oktober och var utan bass som vanligt. Nu kom en tid som vi repeterade mycket ute vid cirkuscaféet. Och nu började lärdomarna visa sig. Folk kunde inte förstå hur vi kunde repetera jazzmusik och allra helst när vi inte hade något bass. Men vi var så intresserade och alltid får vi väl något. Intrycken i Amerika och möten med några av landets bästa solister och orkestrar skapar en ny spelstil. 1927 byter orkestern namn till Svenska Paramount-orkestern. Och violinisten Folke Jöken Andersson, som var med i Amerika båda gångerna, blir kapellmästare. Och så in i det där, tänk om man fick spela med Paramount. Och få spela med Jöken. Tänk om man fick spela. När jag stod hemma och spelade hemma, så skulle jag stå åtta, tyckte jag för mig själv. Så tänkte jag att det gick bra. Tänk om Folke Andersson gick förbi nu. Ja. Sånt fantiserar jag. Och folk ansåg som Kent Paramount, det var i toppen som fanns. Gick och lyssnade på dem på nöjesfält och såg och hängde som en vansinne där. Då hade de varit i England och spelade och Amerika. Det var ju allt. Fantastiskt. Jag hade hört talas om en trumpetare som spelade jazzbudden på en dansbana. Och det var den här smyget, förstår ni. Det var någonting annat senast. Det var fint han spelade, tyckte man då. Svenska Paramount-orkestern samlad för sin första radiosändning 1927, övervakade av Sven Järring. Och medlemmarna i orkestern är från vänster Ragelet, Gösta Smyget Redlig, Folke Jöken Andersson, Nisse Lind, Fritte Andersson, Jean Paban och Tran Anders Soldén. Gud, jag tittar på den där kändisen, men gud vad han är snygg. Nej, jag tror jag dör. Nej, men den där killen måste man ju ha, för den var det vackraste man hade sett. Och då tänkte jag inte alls på att gifta mig sådär med honom, att det skulle bekomma ett vardagsliv. Det var fullständigt främmande. Utan jag trodde jag skulle kunna sätta upp hans porträtt på väggen bland Teddy Wilson och Paul Whiteman. Jag var alldeles tokig på den tiden med musik och allting. Så jag har kommit underför mig under årens lopp. Nu är jag ju så gammal och han är ju död, Anders. Så jag tänker ibland, jag måste ha gift mig med hans porträtt på något vis. Började som en orkester som spelade den musik som spelades i Harlem på 20-talet utav de svarta swingorkestrarna, Duke Ellington och Louis Armstrong och såna.
Och vi spelar fortfarande den musiken, men nu spelar vi också lite svenska kompositioner av Folke Jöken Andersson till exempel, som Tilly. Den skrev han efter att ha varit i Amerika och lärt sig att spela jazz på amerikanskt sätt. Paramount-orkestern blev stillbildande för de svenska orkestrarna på slutet av 20-talet. Tyvärr finns inte mycket av deras musik inspelad på skiva. Grammofonbolagen var heller inte intresserade av att låta dem spela in något annat än ganska schlagerbetonad musik. Det fanns en rädsla för det moderna som kanske inte skulle vara säljande. Och smyget fick erbjudande för den stora orkestern... vad heter de nu? Nu har jag glömt namnet. Jack Hylton. Från England, från London. Han var över i Sverige och han ville engagera smyget med sig. Men det vågade inte han. Ja, du vet, så gick det till. Allting var ju så litet och så enkelt på något vis. I april gästade Jack Hylton Stockholm hos Rolf. Många av boyserna kom till Swings och blev mycket förtjusta i oss. På Swings hände mycket kul. Sista gången vi spelade fick vi blommor och blev hissade. Ja, det var en härlig tid på Swings. Jag tror ingen av grabbarna kommer att glömma den. Vi slutade den 15/8. Efter oss kom Frank Venons orkester. Sedan blev Paramount upplöst. Okej, boys. En gång till.